Nästa. Folkmängden i en kommun ökade från 23 000 till 45 000 invånare på 7 år. Men sen den årliga procentuella ökningen så var det hela procent också. Så har vi 23 000 multiplicerar med den årliga ökningen, x, det vet vi inte, upphöjt till 7, därför vi har 7 år där, är lika med 45 000. Okej, så har vi, om vi dividerar båda led med 23 000, då har vi x upphöjt till 7 är lika med 45 av 23. Många elever skulle kunna räkna den här direkt, men gör inte det. Därför att om ni gör det så det är för många, skulle jag säga, för många avrundningar. Så om vi tar sjunde rutten ur den här nu då. Här också. Så får vi 7 är lika med, är ungefär, säger jag då. Hur gör man det då? Så gör man så här. 7, shift, shift. Sådär då. Och sen parentes. 45 dividerar med 3. 23. Okej, så jag gör det nu. Så 7, shift pilen. Sen parentes 45 dividerar med 23. Så fick jag 1,1. Så 1,1. Och det här är förändringsfaktor, så från 100 blev 110 om man ser så. Så har vi svar här nu då. 10%.